Friday next day, biskop of Restelling, men nu ska jag äta, så det är pulled pork, bacon, visst var det de här bitarna bacon? Rökskinka. Och sen är det gurka, tomat och lök och så crème fraîche och tacosås och ost. Så nu ska jag äta. Just det, det är lilla jul idag. Nu ska jag börja sminka mig. Wow. Vi kör här på samma ställe igen. Det är väldigt naturligt ljus. Och just det, bitch, jag mådde skit igår. Ja, alltså jag åt inte, eller jag glömde bort att äta på typ 10 timmar. Så jag mådde skit dåligt igår. Men det gick bra sen. Sen när jag sov och jag åt lite, försöka trycka i mig. Ja, nu sminkar vi oss. Okej, så där, nu har vi haft soundcheck och nu är det typ, klockan är 1:15. Yeah. I'm ready in my first outfit. Sen har vi min andra som är en klänning. Men det ska jag byta om sen till. Men nu kör vi nästa föreställning som blir 3. Och ni hör vilken låt vi har. Show must go on. Shit, dåligt ljus. So sorry for that. Men nu är föreställningen klar. Klockan är 5 och jag är på väg hem nu. Och föreställningen gick shit bra idag. Alltså det är typ, det var typ nästan den bästa hittills idag. Så det var very nice. Hoppas vår bästa blir sen när vi typ filmade sista gången på onsdag. Men nu är det bara, det är bara 3 föreställningar kvar. Vi kanske ska ha en på dagen för våra klass- eller skolkompisar. Ja, alltså sådana som går i vår skola får komma. Men vi får se hur det blir. Men annars, det är inte alls så jättemycket kvar. Men ja, det var riktigt kul. Nu ska jag hem, helt enkelt. Okej, så där, nu är jag hemma. Yeah, ni ser det där. Yes, men idag gick typ allt bra. Eller alltså vissa repliker så glömmer man bort och sådär, men det ingen märkte. Men yes, men det gick jättebra när jag skulle sjunga idag i alla fall. Eller mitt place där jag sjöng solo, så gick bra. Så det var nice. Men jag är taggad på måndagen nu. För att då kommer Jona och hans mamma och kollar. Så det ska bli cool. Ja, this is my today's outfit. Alltså jag har grönt på grönt. Det är som en julgran. Och det är, vad heter det, lilla jul idag. Som jag sa tidigare. Men ja, så och det passar ju bra att jag har all grönt på mig. Ja, men alltså, åh, den här är så mysig. I love it. Men yes. Så ja, jag måste hinna städa mitt rum idag och redigera och sådär. Jag vill typ få upp en video idag. Vi får se om jag hinner med det eller får upp den. Men det var nu min update. Jag har en julkärna nu också och allt. Wow, glöggy time. Vad ska vi se på? Leif och Billy? Ja. Oj, exklusivt med Leif och Billy på lilla jul. Oj, Dan, du fyller dem på torsdag. Söta, vi gör det. Har de sprungit? Nu ska jag ut av dem. Ni fattar nog inte vad det där var. Det är en sån här tradition vissa familjer har här. Eller ja, att man kommer inspringande med sån här julkort och att man typ springer bara in snabbt och lägger in julkortet så att ingen ser. Ja, och sen så nu ska du typ springa efter dig och försöka hitta dig. Ja, exakt samma sak ju brorsan och pappa idag. De får dit med dig. Så nu kom de vända hit och gjorde samma sak till oss. Eller ja. Så att det var lite kul. Men ja, nu är klockan typ alltså 11 eller någonting. Men ja, jag har redigerat idag nu. Och nu kollar vi film. Eller nu kollar vi solsidan faktiskt. Det kopieras. Here is the 2 cards. De kört på samma sak, det här bakvända. Nej.
Hej Blyksten, vad var det som hände? Vem var det som sprang? Jo, så hörde man att de tittade så här. Blyksten, hej! God lilla jul! Shit, vad kul. Okej, så där nu är klockan 02:21. Jag har hållit på att redigera nu, så nu har jag äntligen fått en video klar. Så jag fick två videos ändå färdiga idag, vilket var riktigt nice. Ena lagade jag upp, så det är bra att jag börjar komma igång. Jag har som vloggat, men jag har inte hunnit redigera. Så ja, det kom liksom upp nu 27 november. Kom det upp från 5 november. Men så är det ibland. Jag borde verkligen ha städat rummet. För jag hade helt glömt bort att vi ska in till stan imorgon och typ shoppa. Alltså jag ska typ inte shoppa någon, men det var någonting vi skulle kolla på. Eller jag ska få med mamma. Se ifall det är någonting vi hittar där nu när det är så mycket rea och så. Så jag hade helt glömt bort det. Så jag hade ju tänkt att jag skulle hinna städa och allt sånt imorgon. Hoppeligen hinner jag kanske sedan när vi kommer hem. Gästerna kommer klockan 5 imorgon. Om vi ska få där lite efter 11 så borde ju nog hinna hem. Så jag hinner städa upp lite i alla fall. Vi ska ju ändå typ inte vara i mitt rum. Jag menar vi ska vara där nere och äta, så att... Vad tycker ni om min julkalender? Men alltså, det där är ju så mycket mer värt. Mamma var som sådär. Vill ni ha 1 kilo godis eller vill ni ha en julkalender? Så jag och brorsan har varsin godispåse som julkalender. Det brukar ändå vara sådär att jag öppnar inte julkalendern varje dag. Utan jag öppnar den när jag är typ sugen på godis. En godispåse med 100 gånger mer godis. Of course I'm gonna take that. Men nu ska jag ta bort sminket. Ni ser där, den börjar få bort. Men ja, jag ska sminka mig imorgon igen. Det blir liksom varje dag i en vecka nu. Men ja. Vi syns imorgon. Godnatt. Allihopa. Nu är vi på väg till stan. Jag sov lite länge. Men ja, jag har duschat och sminkat mig nu. Och nu ska vi få ha samma smink som igår. Eller ha läppstift idag. Ja, jag har sminkat mig färdigt nu bara. För jag ska ändå ha ikväll. Så att, ja. Och se vad fint det är. Men jag har frukost också med, så jag ska äta i bilen. Men ja, alltså mitt hår kommer typ frys för att det är blött ännu, men... So this is today's outfit. Jag har läderbyxor, Nikes, en sån här stor jacka för det är kallt. En AKD-väska. Och så har jag vitstickat tröja, men det syns ju inte. Men jag har mössa också ifall det kommer bli för kallt. Så ja, men let's go. Men alltså det är så sjukt fint. Det är marknad idag, så det är liksom massa bilar som kör här. Avan, jag brukar aldrig vara så. Men det är liksom minus typ 11-12. Det är ändå kallt idag. Okej, så det är nu på Lindex. Se på den här. Den såg inte så farlig ut som jag trodde. Yeah. Okej, men det är typ den här jag tycker. Ser nice ut. Oj. Eller är den för lång? I don't know. Okej, här har vi ett par byxor. Som är helt raka. Alltså de här var typ shit nice. Alltså vet jag, vill inte hitta. Men alltså de här var ju nice. Ja, yeah, och mössan också var ju nice.
Okej, nu är vi på Hemtex här. Och alltså, I'm in heaven. Men alltså, jag vill ha allt härifrån. Det är läskigt. Alltså, det finns så mycket fint som den här. Skitfin. Eller, jag älskar formen. Det här, skitfin. Och liksom sådana små. Och så är det som, alltså det är så mycket fint. Alltså, åh. Liksom se de här pallarna. Och färgen och beige och allting. Alltså, nej. This is not good. Alltså, se H&M har också skitmycket fint. Typ den där, wow. Och den här, wow. Alltså, åh. Och sen de här. Och sen den här filten. Okej, så där, nu är vi hemma. Och ja, alltså det blev den här filten. Eller det är som så här oklart om den passar. Eller är den för mörk? Det var liksom det jag tänkte. Jag vet inte, den är sån här ull. Nej, jag vet inte vad heter det. Ylle. Ull. Så var den sån här. Så den är liksom varm. Men I don't know. I don't know, det är så svårt att se. Okej, så där, nu så ska jag hjälpa till att laga lite mat. Så vi ska la, eller jag ska la sallad. Här har mamma fixat det nu. Så det ser ut där. Och så där. Så det passar bra med ballongen och det. Det har liksom ännu hållts. Alltså ni ser det här som är på golvet. Sjukt att det ännu liksom inte har blivit små. Där är en till. Men blitt. Han är fan inte snygg. Nej. Nej, nu blir han arg. Men Jonte, slut då. Okej, så där, nu har vi haft middag. Det var riktigt god. Förrätten var rom, lök och malaxlimpa. Och sen till varmrätt var det kött och potatisgratäng och sallad. Och sen så till efterrätt var det New York cheesecake. Och yes. Så nu är klockan, vad är klockan, Micken? Klockan är 22.05. Så det har gått en stund. De kom hit klockan 5 och så får nu alla. Äter han pepparkaka? Yeah. Oh yeah.
Okej, jag håller i. Det blir så jävla äckligt. Nej, blixten här. Ett då. Slick inte bara. Fy fan. Nu får det vara nog. And yes, I got some presents. Det var mitt 18-årsfirande nu en halvtimme. Nej, ett halvår efter. Och jag har ett ljudklipp. Så ja. Men, ja, men så det var Tille och hennes familj och men. Aj! Ja, så det var Tille och hennes familj och min mammas brorsa och hans fru. Eller min morbror då. Så de var här och fira. Och det här fick jag av Tille och hennes familj. En fin vals. Very nice, very nice. Jag skickade några inspo bilder så att det här blev on point. Och sen var det en marimekko typ handduk där. Och sen av min morbror och hans fru så fick jag två stycken sån här dynvar. Med sån här randigt tyg, ni vet, så här typ hotell. Men tjysch! Sån här randigt tyg, sån här typ hotelllakan. Så det var very nice, very nice. Och här har vi någon som är trött efter festen. Han gjorde inte nå, men han är ändå trött. Och ja, just det, här var min today's outfit. En sån här stickad klänning från Shein med ett bälte och mina sådana här strumpbyxor. Och look at this! Very nice! Wow! Okej, så där hörni, nu är klockan 00:09. Yes, jag ska gå och sova nu. Jag börjar liksom skolan imorgon, så att, eller jag har skolan imorgon. Det är bara att det känns som att vi, eller vi har typ inte haft någon skola nu när vi har haft musikal så mycket. Eller vi har haft skola, det har ju varit provvecka och allting, ja. Men en ny period börjar imorgon. Så jag är inte så taggad på det. Men alltså det är sista perioden i hela gymnasiet. För min del. Vissa går ju fjärde och femte perioden och enstaka kurser, men jag blir färdig efter det. Sen är det bara att skriva. Så yes. Men det här var helt enkelt den här vloggen. Jag tror den kommer ha blivit två delar. Vi får se. Men yes, jag hoppas att ni har tyckt om att få hänga med idag. Så glöm inte att följa mig på Instagram. Och glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så hoppas jag vi syns i min nästa video. Hejdå. Hej. Hej. Jag skulle parta i skolan imorgon.